allesammans, hoppas att ni mår jättebra, det gör i alla fall jag. Den här videon så blir det en nattrutin, nej kvällsrutin kanske jag ska säga. Och det blir en collab med Julia Sundlin här på YouTube. Alltså ni måste bara gå in och kolla på hennes videos, hon gör grymma videos och sen är hon en jättehärlig och snäll fin tjej som jag har träffat en gång. Det var nämligen på den här fanträffen med Splaystyle och ja, en jättetrevlig och härlig tjej som sagt och gör jättegrymma videos. Men jag tror de flesta av er redan följer henne, men annars så länkar jag till hennes kanal i beskrivningen och länkar till hennes video, för hon ska också göra en kvällsrutin som jag gör. Det här blir mer då en hudvårdsrutin, för det är det många efterfrågar liksom, hur jag gör med min hy på kvällen så här. Nu har jag precis kommit hem från träningen, jag ska snart hoppa in i duschen men jag tänkte ändå ta facet först, om man ska säga. Jag tycker vi drar igång, men jag ska sätta upp håret. För vi vill inte ha håret i vägen när vi håller på och ta bort sminket. Så vi börjar med det. Och ni ser, jag har så här träningströjan under. Och så är min mjuka, härliga morgonrock. Älskar den. Jag ska ta en luva också. Sådär. Hejdå! Nej då. Ska ju precis börja videon. Så ja, jag tycker vi drar igång med min hudvårdsrutin på kvällen. Yay! Okej, och nummer ett. Jag börjar med att tvätta ansiktet med denna cleansing foam. Från märket Green Lady. Lady Green menar jag. Och den ser ut så här. Själva förpackningen alltså. Och det är helt enkelt för ungdomshy. Alltså jag har en blandhy liksom. Lite oljig, lite torr, you name it. Som jag då använder i hela ansiktet. Men jag måste tvätta händerna med tvål först. För att helt enkelt inte få några bakterier sånt i ansiktet. Likaså när man ska sminka sig. Tvätta alltid med händerna med tvål och vatten. Sedan då så tar jag den här. Oj, nu håller jag. Det är ganska härlig. Och så. Så använder jag då den i hela ansiktet utom ögonen, för den är inte anpassad för att ta bort ögonmakeup, tyvärr. Sen så sköljer jag ansiktet. Men denna kunde då inte få bort all smuts och ögonmakeup. Så då använde jag den här. Och ni bara, what? Jag har hällt i den här från en, vad heter det, Garnier ansiktsvatten som är anpassad för ögon, läppar, ansikt och allting. Jag har lagt den i den här för att jag har hela min stora flaska hos mamma. Den är så här stor liksom, så då kan jag inte ta med den. Så då sprayar jag bara. Och så använder jag då den här i, även i ögonen för att bort. För att få bort ögonmakeup och all annan smuts som blir kvar som inte rengöringsskummet får bort riktigt. Ser ni? Nu brukar jag egentligen använda en primer, men den har tyvärr tagit slut precis, så jag kan inte använda den. Den är i alla fall från Lumene. Så jag tänkte ta en ansiktsmask och använda den nu på kvällen. Som man ska använda typ 2-3 gånger i veckan. Men vänta lite. Så
Så här ser den ut. Och den är från märket Ole Henriksen och heter Firm Action Mask. Och den då används då 2-3 gånger i veckan efter den vanliga rengöringen. Applicera ett tjockt lager av masken i ansiktet och låt verka i 20 minuter. Skölj sen med varmt vatten, bla bla bla. Men det är den här bra för den liksom stramar åt hyn, alltså porerna och sånt. Och sen även återfuktar. Ja, men jag tycker hyn blir så himla bra när man vaknar upp på morgonen dagen efter, så bara wow, I'm shining. Okej, inte riktigt kanske, men ni förstår vad jag menar. Så den här tänker jag då ha i 20 minutes. Och det hade jag tyckt var kul om den här var typ i någon rolig färg, typ så här lila eller så här blå eller något. Men den är vit. Oh no, nu tappar jag den där. Oj. Kom det massa kram på golvet. Whoopsie doopsie. Ja. Så nu har jag den här masken i ansiktet. Ja, ska vi ta? Ja, men sådär då. Då har jag den här nu i 20 minuter. Så återkommer jag då till er. Okej, gud vad nära det här blev nu. Men jag bestämde mig för att ta en liten dusch. Jag kan typ inte ens prata för att... ansiktsmasken. Men jag tar en liten dusch medan så jag har den här och låter den verka i 20 minuter. Och efter jag duschar så använder jag den här och det är en body lotion från Neutrogena. Jag tycker den här är grym verkligen. Alltså den här återfuktar jättebra och luktar fräscht och gott. Och bara mums och en puss på den här. Okej, nu har jag haft ansiktsmasken i 20 minuter ish. Någonting sånt. Och som sagt, jag är jättestel i ansiktet. Kan knappt röra mig. Och så bara stramar åt jättemycket. Så nu tycker jag det passar bra att tvätta bort den. Och sen fortsätter vi med hudvårdsrutinen. Okej, och när jag har tagit bort ansiktsmasken så torkar jag ansiktet. Så, och nu skulle jag egentligen använda en, inte primer, vad heter det, serum från Lumina som jag annars använder. Vad heter det? C-vitamin serum, någonting sånt heter det. Men som sagt, den är slut och jag kommer få en ny snart på posten, så jag väntar på den. Men, nu använder jag denna. En nattkräm från Lumene och den använder jag även på dagarna ibland också för att jag tycker den är så himla grym. Den använder jag då i hela fejan. Gud, ansiktet känns så skönt efter den här ansiktsmasken. Me like. Ös på med lite nattkräm. Hyn behöver så mycket fukt som möjligt under natten, så ös på med lite extra. Det är mitt tips. Låter så här också. Gud, jag kände att det här var värsta vackra vinkeln på mig. Det verkar så här underifrån. Bara, hallå, min näsa. Lite snor. Inte den vackraste. Oj. Så där. Då är nattkrämen lagd. Och efter nattkrämen ibland så använder jag den här krämen Skinoren som jag har pratat med er om förut. Den lägger jag bara på de ställen där jag har lätt att kanske få finnar och så vidare. Jag har pratat om den i en annan video där jag pratade om hyn och sånt.
Den använder jag bara ibland för att jag inte längre har problem hy med finnar som jag hade förut. Men jag använder den ändå lite efter jag lagt nattkrämen för att hyn inte ska torka ut eller så. Och det är en receptbelagd produkt så man kan inte gå och köpa den själv på apoteket. Och nu över till det jätteroliga. Borsta tänderna, wow! Annars kommer tandtrollen, det vet ni om, eller hur? Skittråkig, men ja. Tandkräm. Tandborste. Det är det man behöver för att borsta tänderna. Jag tror ingen annan använder något annat. När tandborstningen är klar så sätter jag in min äckliga tandskena som jag fick efter att jag haft tandställning för att tänderna inte ska gå tillbaka till sitt normala tillstånd, måste jag säga. Så den sätter jag in. Och så har jag den över natten. Gud vad konstigt jag pratar nu. Men det blir så när jag har den i munnen. Tänk att jag gick runt med den typ dygnet runt i, vad var det, 2 månader efter jag tog bort tandställningen. Förutom när jag åt då. Då var man tvungen att ha den här, men tror att jag inte behöver det nu i alla fall.